This is some moonshine, boy. Nej, det är det inte. Idag så tänkte vi göra en whisky sour. Jätteenkelt faktiskt. Vi har Maker's Mark. Om du inte dricker whisky så får du byta ut det till vatten istället. Och så har vi citron, ägg och sockerlag. Så det är bara att hänga på här. Man behöver äggvitan till ägget, så man måste dela och separera det först och främst. Tim, han är ju ingen drinkdrickare, så att han har ingen riktig shaker hemma. Så vi får köra din shaker istället. Mix and go, det är... Ja, så i denna här så har vi alltså 4 centiliter whisky. 3 delar citron och sen så 2 delar sockerlag. Sen så typ en matsked äggvita. Så vi ska pressa citronen här nu. Jag känner igen detta ljudet från något annat. Fy fan. Ja, så en tesked är ju en halv centiliter om man inte har kula drinkar till eller hemma. Exakt. Som inte jag har. Precis. Och då, om man inte har kula drinkar hemma så är man också tvungen att göra sin whisky sour i en mix and go. Så då blir det ju 4 sådana här vi ska ha med sockerlag. Ska vi ha 2 centiliter då? Ja, precis. Det här känns som en riktig häxblandning nästan på att man håller på så här. En burk så här och citronen i kastrull. Och så ska vi då ha äggvitan också. Hur separerar man den enklast? Har du något tips? Rätt i näven. Bara rätt i näven liksom. Har du tagit hemma då? Yes, det har jag gjort några gånger då. Proffs. Va? Äggvita är ju vad fan det är när man ska få upp till sådana också. Ja, det var ju... Man ser ju knappt där. Det var ju till sig. Du, 1 centiliter av äggvita då, tänker du. Men kolla, du får inte tag på skit. Åh, ja, vilken bomba! Ja, alltså, när man är riktigt förkyld. Nej, då. Skoja, vi kan ta krukisen. Dannys dickiga whisky sour drinktips. Ja, dank dick. Så... Hur många krukar ska man ha i en whisky sour då? Det, jag tycker man ska ha skitmycket för det ska vara kallt som fan. Om man... Så 6-7 krukar i ja, whisky sour typ? Ja, i princip. Ju större desto bättre liksom. Receptet till den här lilla drinken den finns ju i beskrivningen av videon. Så det är bara att kolla där så har ni alla mått och sånt. Och vad händer nu då? Nu ska man skaka tills man blir rätt blå i huvudet. Om man vill skapa lite bäska så finns det ju sån här bitter som heter Angostura bitter som man bara droppar på skummet så blir det lite bittert. Men detta är alltså en enkel whisky sour, bartenders faktiska mardröm. Är så? Ja, för att det är så jäkla mycket grejer du ska ha i den. Aha. Taste test då. Som vanligt, betygssystemet. Ja, det är ju Habasutter som gäller liksom. Ja. Alltså, jag gillar ju, det är ju min absoluta favoritdrink. Så den kan ju inte få annat än, vet vad, 5 av 5 små, håriga habasutter. Säger man svep på en drink i Skåne eller? Nej, jag ska inte svepa, jag ska smaka. Hur känns det med kukarna i isen där också? Jag tror jag fick ett ollon på läppen. Whisky sour alltså. 5 av 5. Små, håriga jävla habasutter. Tydligen det var kul om ni fick lite drinktips också, eller? Utöver mat. I så fall får ni gärna ge videon en tumme upp så kanske vi försöker oss på lite fler drinkar som vi inte känner oss lika bekväma på. Prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och så får du inte glömma att titta in alla andra våra köksökt-videos om du inte har sett dem tidigare. Så ses vi. Hej då, Danny. Hej. Jag kan tipsa starkt om att man till sin whisky sour käkar våra friterade oliver.
Det är perfekt du. Den gamla klassikern. Ja, den gamla klassikern. Exakt. Så det är bara att kolla in den. Finns länken i beskrivningen. Jätteenkelt. Så har du en förfest som heter duga. Oh ja. Yeah.